poesi för mig ska flöda från bergsvatten till älvar. Som blodet i dina ådror som får ditt hjärta att slå. Som din energi som följer ditt fokus var dag. Flow är det jag pratar om. Men stop motion hackar fram, vilket gör att man stapplar fram. Och det är lite grann som att man fastnar. Det flödar som ett kloggat avlopp, en stoppad artär. En tankespridd energiknippe som inte vet vart den ska. Så passar stop motion till poesi. Det får ni välja.